Hej och välkomna till Korong här i Kambodja. Och i denna videon ska jag faktiskt ta mig bort ifrån Korong och ta mig vidare in i Kambodja. Och jag ska till något som heter Kampot. Så häng med på en resa från ölivet till riverlivet. Så yes, vi kör nu en liten riktig resevlogg igen. Det ska bli förhoppningsvis båt. Och sen förhoppningsvis ett tåg. Och sen kanske lite till och med en tuk-tuk. Så det är planen för idag. Yes! Det blir en oplanerad vlogg. Men ungefär kanske ganska planerad ändå. Jag vet ungefär vad jag ska göra. Men jag har inte köpt biljetter till tåget än. The beachfront egentligen. Så, men det här har inte jag bott. Jag är ganska glad att jag valde den stranden jag gjorde. Här är, säger man, här är man tar båtarna till fastlandet. Ja, och vi lite mer, finns ju lite mer restauranger här också. Så jag valde nog helt rätt sida. Yes, nu har vi kommit till kajen igen. Om ni såg vi några videos från när jag anlände. Så är det här då. Från den kajen ska jag ta en båt nu som tar mig till fastlandet. Ska 9:30 ska den gå. Och klockan är väl typ 8:30 eller något, så jag är ute i god tid. Ska vi se om den går också. Ja, men häng med så ska vi se om vi... Dags för ett andra försök här. Första försöket var en fail. Det fanns ingen här då. Men nu kör vi andra försöket. Så andra försöket. Let's go till fastlandet. Here, you take it and you change. Oh, thank you.
But the plane departed at 2 p.m. 2 p.m. You have to arrive at 1:30. 1:30, okay. Yes, you can be back here. Okay, thank you. Ta-da! Det blev tåg idag. Idag ska vi åka tåg i Kambodja. Första tåget idag i Kambodja faktiskt. Så ja, det blir... Det här har vi tågstationen. Mycket last. Container här. Men i alla fall, det kostar $6 att åka till Kampot. Ungefär 1,5 timme. Eller 2 timmar kanske. Helt okej. Okay. Vi får se, stannar den på tåget. Men det ska bli intressant. Alltid kul att åka tåg. Eller vad säger ni? Så, mot tåget. Men först lunch. Det går inte förrän om 2 timmar. Skulle man åkt minibuss så skulle man ju varit framme mycket tidigare. Men det är inte kul. Det är inte kul att åka minibuss. Det är mycket roligare att åka tåg. Och jag har köpt mig en iced tea. Smakar lite... Ja, lite lakrits alltså. Ja. Och så får man te. Ingår i den här lilla maträtten. Ja, Kambodja. Mycket plus för Kambodja nu, tycker jag. Jag har inte haft något dåligt att säga om Kambodja hittills. Riktigt nice. Så skål. Så ses vi på bussdej. Vi ska åka tåg. Tågstationen ska vi mot här. Så tåget är nästa anhalt. Ja. Ja, jag är här nu. Tillbaka mot järnvägsstationen. Jag älskar den här järnvägsstationen. Man känns som att man ska gå ner i hamnen igen. Det är de här containerna. Ska vi se hur tåget är. Det ska bli intressant. Det ska bli väldigt kul. Kolla, kommer jag då. Ja, livet är gött när man reser. Ja, men mot tågstationen igen. Ni har ju, om ni har sett hela videon så såg ni när jag var här förut och köpte biljett. Nu ska vi undersöka lite vad som finns på tågstationen mer. Jag tror vad jag såg så fanns ingenting. Men ja, det finns ingenting. Mer än där man köper biljett. Och massa tuk-tuks och såklart folk som ska åka med tåget. Passagerare. Vad finns det mer? Ja, ingenting tror jag inte. Vi får se vad vi hittar. Det verkar inte vara mycket, men här har vi ett lok. Flera lok. Två lok. En grävmaskin. På rälsen såklart. Det viktigaste. Ja. Det är så här det ser ut. På en tågstation i Kambodja. Så vi bara sitter här och väntar tills tåget ska gå. Ja. Och här har vi lite... Ta-da, då är tåget här. Det verkar bara vara ett lok med sittplatser i. Så kan man nog bli ett på stor i denna resa. Som tur är bara 1,5 timme eller något. 2 timmar kanske. Men ja, nu går vi på tåget helt enkelt.
Då har vi kommit till Kompottkappa och här har vi tågstationen och nu ska vi ta en tuk-tuk. Jag har faktiskt mött han som jag delar när vi åkte nattbuss. Så vi ska dela en tuk-tuk. Vi delar ju säng för några videor. Så nu kör vi, nu delar vi tuk-tuk till City om man säger så. Det är han som står där och behandlar. Så, mot Kampott. Välkomna till Kampott och mitt lilla rum. Jag har betalt, om man säger så. Så jag betalar $12 för 2 nätter. Så ja, så var resan klar egentligen. Vart var jag egentligen? Jag gissar, jag var på Kongkorong Island. Och nu har jag hamnat i Kampott. Ja, det var den vloggen egentligen. Så, om man säger man. Jag får tacka för att ni har tittat. Så ses vi nästa gång. Kanske från något i Kampott. Eller något annat litet äventyr i Kambodja. Så, tack. Så ses vi nästa gång, såklart.